Kyrkskolan är ju byggd 1911 och den blev sliten, så att 2013 så bestämde man att man skulle renovera, göra om alltihopa. Kyrkskolan renoveras i två etapper. Den första etappen är renovering av lågdelen eller ombyggnad av lågdelen. Och andra etappen är ju renovering av den vackra äldre skolan som vi har. Ja, det är ytterligare en modern skola som vi får i Täby och som drivs av våra kommunala enheter. Och det tror jag är bra, framförallt för kyrkbyn förstås. De här lokalerna vi har nu är ju mycket bättre anpassade till den undervisningen man har på 2000-talet. Man får ett tillagningskök på plats. De har inte haft tidigare. Man får slöjdsalar också på kyrkskolan som man inte haft tidigare. Stora rum, små rum. Vi har idrottssal, vi har bildsal, NO-sal. Det fanns det inte tidigare här på kyrkskolan. Fördelen med ett eget kök är ju att kvaliteten på maten blir bättre. Vi upplever ju att närheten mellan barnen och kökspersonalen ökar och förståelsen för maten och matens värde ökar. Nu kan ju kockarna anpassa på ett helt annat sätt eftersom de hela tiden har ett kök. Det blir mycket mer klimatsmart. Kyrkskolan är ju byggd 1911 och man gör den mer tillgänglig för alla.